nej, du är aldrig mer en originalrenovering igen, utan nu blir det hot rod och custombilar istället. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Hur är läget med PG? Ja, men jag är ganska matt får jag säga. Det har ju blivit en otrolig uppståndelse i och med att jag gick och vann Sveriges snyggaste bil 21 här då. Det har varit fullt tryck och naturligtvis det är ju jättekul. Jag är jättestolt över det. Du har ju varit med i alla möjliga tidningar. Du har varit med i TV4. Ja, det har varit mycket. Man är ju inte direkt mediavan om man säger så. Jodå. Hörru, vi skulle ha gjort det här som ett projekt till Elmia 2020 eller? 2020 va? Ja, vi började filma och sånt där och sen kom ett covid emellan. Sen kom det eländet, ja. Jaha, du håller på med ett projekt. Jag har hållit på i 6 år med ett och samma projekt, ja. Det har varit ganska intensivt, synnerligt nu sista perioden. Jag har ju bestämt mig att jag ska bli färdig till Elmia 2020 nu, så att bråda dagar. För du drog bara ett skynke över bilen, du vill inte vara med längre. Nej, men alltså i och med att jag hade, alltså det tog ju ungefär 6 år att bygga, utspritt då på 10 år. Mm. Och lägger man ner så mycket energi, man lägger hela sin själ i alltihop, så då vill man ju gärna presentera det lite vetigt. Ja, det var ju Elmia. Jönköping är ju nära och det har ju alltid varit så att jag har presenterat mina fordon första gången på Elmia då. Så det var ju givet. Men det blev inget, så det var ett lakan över bilen när han fick stå här i garaget och det var bara att glömma liksom. Men nu är den färdig. Nu är den färdig. Men jag tänkte vi skulle börja lite fel ända du och jag. Vi börjar med vem du är och vad du har byggt genom åren. För jag går och tittar på ditt prisskåp och du har ju ett fantastiskt prisskåp här. Ja, det är väl inte allt som står här, men det har blivit en hel del dammsamlare genom åren. När jag tittar här så har du ju ändå så årets hoj. Ja, det lyckades jag med. 1986 vann jag ju Sveriges snyggaste hoj. Och sen nu bilen. Det är ju lite trevligt. Det är ju lite speciellt. Det är ju ganska kul att ibland gå ut och titta på lite pokaler. Det är ju otroligt mycket minne med det här då. Jag började väl redan som 7-8-åring. Jag fick en gammal 98 kubikare, en Husqvarna, som jag körde runt med i skogen. Och ja, det var ju hammare, slägga och ståltråd för att få det till att hålla ihop då va. Tiden gick. Då började man ju sen bygga motorcyklar och det gjorde jag väl någon gång på 70-talet. Jag höll väl på att bygga några hojar ända fram till 86 var väl sista. Vi fick en dotter 85 så då var det ju slut med det här med att åka motorcykel. Utan då fick det ju bara bli lite bilar istället och då var det ju värnar. Byggde med bostadsinredning och kunna åka runt och campa med dem då. Men alltså det var ju stort då på 70, början på 80-talet så då var det ju ganska stort. Även 90-talet var ju många som åkte över till USA och importerade värnar då. Jag var väl över 3 gånger och hämtade hem bilar. Det var ju att bygga inredning för att det skulle vara praktiskt. Lackade och lite fräcka lacker på. Det var väl inte riktigt. Alltså, det var ju för lätt om man säger så. Jag ville ju ha lite större utmaningar och då blev det att jag fick tag i en gammal original Plymouth 1931 års modell som stod i en lada och där taket hade rasat in. Jag lyckades krypa in och kunna känna vad det var för bil. Det var ju alltså en cabriolet med svärmorslucka och den ville jag ju bara köpa. Så den renoverade jag under 2 års tid och hade den på Elmia 92 tror jag det var. Originalbil. Hur intressant är det för en som vill hålla på med riktiga hojar och hot rod och custombilar. Åkte väl iväg på, jag tror det var uppe i Onnaboda utanför Örebro på en sån här originalbilsträff. Mycket lovord där. Men så hade jag ju bytt ut en del skruvar till metriska skruvar och det skulle ju vara antingen UNC eller UNF. Och där sjönk jag väl lite grann. Det var ju inte riktigt renoverat. Så då tänkte jag att nej, du är aldrig mer en originalrenovering igen utan nu blir det hot rod och custombilar istället. Så där får man ju sväva fritt och göra precis som man vill. Mm. Så i den eran är vi nu och det är fantastiskt roligt. Hur många bilar har du byggt då? Oj då. Ja, jag vet inte. Det är, alltså
om man säger utställningsbilar så har jag väl bytt 5-6 stycken om det räcker. Jag har ju varit Elmia tycker jag var nästan varje år förr i tiden då. Genomslag, det var väl egentligen motorcyklarna då på 80-talet. Dels så var det ju CBX-shopper och det är väl bara jag som har byggt en riktig CBX-shopper. Det är ju 6-cylindriga Honda där då. Och sen var det ju rodden, Dodge Delivery en 39 där. Efter den så tog jag ju hem den här bjucken ifrån Argentina. Argentina hittade jag. Det var ju egentligen då det är i starten av internet. Och då låg jag och surfade runt på massa sidor och hittade just den här bjucken. Jag surfade i början av internet. Var Argentina ganska långt ner på min lista att besöka? Ja, jag vet inte hur det kom sig att jag hamnade där. Men vet jag pengar så jag tänkte att det går att bära eller brista. Så jag tänkte det att jag ska inte själv bli lurad utan jag måste ju ha någon mer som blir lurad på det här. Så jag hade en kompis, för han hade ju fler bilar den här som han sålde. Så en kompis han köpte också en. Och vi väntade och väntade. Och containern kom hem. Det var mitt i vintern i februari tror jag det var. Och kallt var det, fruktansvärt kallt. Och den här containern han var ju plomberad. Och vi försökte med händer och försökte att liksom vrida upp de här ståltrådarna. Men alltså det var ju helt hopplöst. Och han som körde containern han sa det att hörni, det kan inte vara något i för det är ju tomlast. Det är inte mycket ni har tagit hem, sa han. Och jag tänkte, jaha, det var ju de pengarna. Men efter många moment så lyckades vi få upp bakdörrarna på containern. Och då fick jag se fronten på min bil. Tänkte, tack gode gud att åtminstone min bil är med. Och hans kompisens bil var ju också med. Sen fick jag hem den här bilen och jag nästan grät. Alltså han var så fruktansvärt dålig. Det var termitbord i och det fanns i stort sett inget golv. Så bilen beståndes i en lada i 2 år. Jag orkade inte se. Men sen så plötsligt så samlade jag väl kraft och drog igång. Och så blev det bil av den också. Det tar lång tid. Jag är inte den som kan skissa upp på papper eller på data hur det ska se ut. Utan det här måste växa fram i huvudet hur det ska bli. Och då blir det ju ganska långdragna projekt. Jag menar, bjucken det tog nog en 5-6 år. Men alltså det är ju det här som är grejen. Ja, den roligaste biten av hela projektet det är ju alltså byggnaden. Och få de här idéerna och lyckas liksom sätta det praktiskt. Men vad kom idén då till att bygga just den här sista? Det var ju när jag byggde den Dodge Deliveryn på 90-talet. Så prenumererade jag ju på några amerikanska hot rod-tidningar. Och en liten bild i ena hörnet så fanns det då en bild på den Bugatti som var byggd av Van Boren som bröllopsgåva från franska regeringen till Shahen av Iran. Jag tror de kallar bilen Prince of Persia Bugatti. Och den fanns ju då, vi bodde inne i stan på den tiden. Jag satte upp den på väggen. Och sen 2001 då vi flyttade hit då. Så den bilden tog jag ner och den satte jag upp på väggen här. Någonstans där så malde det i huvudet längst bak att jag måste försöka bygga en sån bil. Det här är en gammal tidning som, det är ju en Chrysler Windsor 46 som jag har börjat på. Och det här är en Windsor 48, det är ingen större skillnad. Det var ju som sagt en 5-fönsters kupé som jag började med. Och det är det du en sådan som jag har börjat med. Ja. Det här är ju alltså en registrerad komplett bil. Men jag har börjat med ett vrak kan man väl säga. Ja, det gör ni alltid alla ni som håller på. Det är alltid bra. Ja, men det är lättare att börja med ett vrak. Då har man ju fria spelregler så att säga. Ja, egentligen, jag visste inte varför jag köpte det. Det var ju egentligen bara ramen som var någonting att ha. Men det gick alltså någonstans få ihop denna ram till just den här Bugattin eller den stilen. Bugatti de la Haye de Lage. Och sätta igång där då. Och, ja, det har varit en otroligt intressant resa. Alltså bygget hade väl sin början med att jag gjorde ett helt nytt golv. Inte riktigt sanningen. Jag började med att montera i motor och låda. Och sen fick ram
och drivlinan bestämma hur golvet skulle se ut. Så jag försökte att följa ramen så mycket som möjligt och bygga ner. I och med att karossen är sektionerad så pass mycket, nästan 20 centimeter, så vill jag ju få ner sätena lite grann. Så jag har använt så mycket utrymme jag har kunnat stjäla ur ramen då. Och sen så fick jag av en god vän ett par Ford 38-skärmar som jag tycker har varit snygga. Så tillfälligheter att de bara hade ett par sådana. Och jag kände det liksom, det här går ju att göra någonting av. Så de ställde jag vid fronten där och började liksom och sväva ut och tänkte efter hur man skulle kunna bygga ihop det på något vis. Sen har jag ju massa gamla bildelar på vinden här ute. Jag hade dels ett par Volvo PV-dörrar. Så jag mätte upp och kollade liksom radien alltså svängningen på den dörren. Och skulle man kunna tänka sig att använda. Så jag hängde dit den dörren och förlängde. I stort sett var det väl bara dörrskinnet som jag använde mig av. Jag förlängde det och sen fick jag karosseriet ifrån bakändan möta dörren där då. För att göra det svårare för sig så skulle jag ju vilja ha suicide doors, alltså bak kidnappardörrar. Så hängslen vart ju i B-stolpen då. Och det vart ju en hel del jobb. Och så skulle det byggas nya trösklar och sen var det ju naturligtvis instrumentbrädan som jag också fick av en god vän. Det är en Belair 1955 års bräda, tycker de är väldigt snygga. Den tejpades upp, funderade lite hur jag skulle sy ihop det här. Jag skulle ju även ha en vindruta som gick att köra ner elektriskt. De här Delahaye och Bugattina, de hade ju alltså den typen av vindrutor som gick att veva ner. Men nu lever vi ju på 2000-talet så nej, nu skulle det varit el istället. Så det var ju mycket pyssel att få till det, så jag använde mig av 2 stycken elhissar till dörrar från Volvo V70 och körde dem parallellt och det fungerar jättebra. Sen hade jag ju tänkt mig att jag skulle ha en Bugatti-grill, typ den Van Morin-bilen, den platta. Det fanns att köpa nytillverkat i USA, men det skulle då gå till en 30-35 000. Det var ju bara till att släppa. Men sen när man hände så gick jag upp på vinden igen och efter den 39-delivery som jag byggde Dodge 39 där, så hade jag faktiskt en reservgrill. Och bara plockade ner den och hängde dit den fram och tänkte ja men det är ju Mopar, det är ju samma familj. Det var ju bara att köra på den. Så mestadels är ju Mopar, det är ju framskärmarna som är Ford 38. Det var ju liksom bara bunka och slå och svetsa och slipa och sy ihop resten. Originalskärmen den gick väl ungefär så här då och ner. Glaset på 38 det gick ut som en liten bubbla så här. Det här är sån där extra, eller ifrån en hot rod-firma i USA som har tillverkat det här lite plattare och så får man ju, det väcket går ju igen i glaset där. Tycker jag är väldigt snyggt. Och sen det väcket, alltså det gick ju rakt på en originalskärm. Men nu tog jag och formade plåt så det svängde över så att jag träffade i mitten här på den. Så man får liksom en fade away känsla av den pressningen. Chrysler och DeSoto, de hade ju, deras huva gick ju ut, den svängde ut så den var ju nästan hit ut då. Sen Plymouth Dodge hade ju en annan typ, den hade ungefär den här typen. Och lyckades få tag i en sån huv. Tänkte det tjänade ju många timmar på. Men det visade ju sig att den huven den var ju bra mycket kortare. Han var ju en 20 cm för kort. Så då fick jag ju ta originalhuven och göra om den helt och hållet och klyva. Det här är ju 39 års modell. Så den har jag ju kopplat ner för att den skulle då passa i linjen här. Och sen så sammanfogade jag och byggde i plåt här nere. Byggde ihop alltihop. Sen för utformningen här fram, det är, alltså jag har ju tittat på Willys, det är ju slutet av 30-talet, det var ju alltså grillen gick ju ner här, lite grann av den formen. Drog fram den ganska långt här. Ja, det var ju till att bygga in för att få formen ut efter grillen här. Så det blev ju en ordentlig parksoffa här. Signalhornen här då, det är ju eftermarknad typ till Harley Davidson. Delahaye hade ju typ denna fronten och de hade ju också signalhorn. Så jag tyckte att det blev liksom för tomt om man inte hade den.
Så jag la till där. Sen kan man ju tycka vad man, eller ja, det här med tycke och smak, men jag tycker det blev rätt plint på det här viset. Sen har jag faktiskt nummerplåten, den har jag på magnet så jag bara kan sätta in. Det var ju alltså Bugattin och Delahaye, de hade ju alltså 2 stycken sådana pilar. Det låg ju en kortare under till och så hade de då en kromlist som gick längre upp här då. Jag gjorde ju 2 stycken sådana pilar här, gjorde en kortare, men jag tyckte det blev för mycket. Det här är alltså rostfritt i 5 mm material som jag har skurit ut med en vinkelslip och hålsåg här då. Var ganska matt i handleden efter det. Faktum är att man blir ju darrhänt efter en tag på grund av att liksom det blev statiskt. Så på en av dem då hackade jag ju in så det var ju ett spår så jag bara fick börja om. Men sen lyckades jag. Så det tog en stund att köra med vinkelslip och få ut dem här. Men jag tycker det blev bra. Hur långa trösklar på den här? Det blev några kvadratmeter plåt. Jag började ju i akten för att få till bakskärmarna där. Sen stoppade jag ju här någonstans. Dörrarna var ju redan färdiga. Och då hade jag ju jag hade en radie där, jag hade ju en radie här och jag hade ju även huvudens radie. Och någonstans så skulle det harmonera. Så att jag började ju bak och fick rätt avstånd från dörren så att det kröp ifrån mer och mer. Skärmen är ju delad där uppe, men det hade ju sett fruktansvärt fult ut om man just skulle gjort delningen här. Så jag gjorde alltså delningen där och förskruvning in i karossen och så delningen där. Då blir det inte så påtagligt att det är skärm, det liksom delar upp det hela då. Ja, sen var det ju bygga vidare. Jag tog ett långt plattjärn och fäste här bak och upp till skärmen för att få rätt kurva. Och sen var det till att bygga med plåt i väg framöver. Fenderkötsen hade jag ju redan gjort färdigt på den 38-skärmen. Så det var ju klart. Och sen skulle du fylla på här då. Mycket custombilar, de byggs ju med Fenderköts bak. Men här är det ju Fenderköts runt om. Alltså det är också tycke och smak. Jag tycker det är häftigt. Sen att jag la ut en fruktansvärt massa pengar på alltså kromade ekerfälgar med rostfria ekrar och däck med vit sida och så här när de inte syns. Så jag kunde ju lika gärna haft vanliga plåtfälgar, men bara vetskapen om att det sitter sådana hjul där under. Och jag kan plocka bort en färdigkörd så verkligen visa. Så nej, bara känslan av att det sitter riktiga hjul under det är bra. Det här är ju original kofångare från 46-48 på Chrysler, DeSoto-bilarna. Och det var ju faktiskt en sån kofångare jag har på Björken. Och det här, den byggdes ju så långt innan jag byggde detta. Men i och med att jag tyckte att jag fick till den bakändan så ville jag göra liknande här. Och jag menar, kofångaren hade jag och den kom ju från det bilmärket. Så det var ju givet att det skulle moldas och byggas in. Sen så hittade jag ju det här, det är ju Oldsmobile 55, den sitter ju i grillen, där sitter ju alltså blinkers och positionsljusen sitter ju där då. Och där tyckte jag att någon form av krom skulle ju vara rätt trevligt här bak, så att ja, jag kapade upp utefter konturerna på denna och fäste upp den. Jag fick av en god vän i Stockholm som gjorde avgaspiporna här i rostfritt, att de skulle stämma överens. Och det här är alltså DeSoto 1936-37. Det är ju lite märkligt också för att de här har ju alltså precis som grillen där fram med gälarna här då, va? Väldigt svåra att få tag i. Fruktansvärt mycket pengar man får betala för det här. Så det är ju riktigt glas och sen är det ju alltså som en diamant i mitten här som är reflexen här. De placerade jag här uppe. Det är väl egentligen det jobbet som jag har gjort som jag fått göra om. Jag visste inte riktigt var jag skulle placera så att jag gjorde en kapade ur och gjorde en försänkning in och tog då lyktorna och satt där uppe. Men alltså det är så fruktansvärt illa ut. Så då tänkte jag att sätter jag det här nere för då får du en bespegling i kromet som är ganska snyggt faktiskt. Och så harmonerar det bra mycket bättre.
Du lever på 2000-talet, för ingenting får vara manuellt här. Nej, men alltså de här ställdonen, de finns ju att köpa billigt. Det här är ju Kina-grejer, men alltså det behöver inte säga att det är dåliga grejer, för det fungerar hur bra som helst. Tar lite tid, men sen är det ju lite showgrejer också. Jag tycker det är lite kul faktiskt. Ja, det är ju Sybo som har hjälpt till att få till det här. Sen är det ju så att Lotta har ju hittat väskor som passar jäkligt bra till det här. Så det ramade ju in det hela. Då har jag en liten knapp här för att se till så att den är laglig, körduglig. Lite James Bond över det här. Lite James Bond, fast det tar tid. Men det är inte varje dag man gör det här. Det är väldigt svårt att placera en nummerplåt för att det ska se vetigt ut, men det skämmer ju inte så mycket för sig. Visserligen var det ju en ganska kraftig vinkel på den, men det syns ju riktigt bra bakifrån. Vi hade ju förväntat mig att få se luftfjädringen här bak. Ja, men det har jag ju alltså i ena hjulhuset, så har jag kompressorn, och sen framför här så ligger både batteri och sen lufttanken ligger där. Så det är inte så jättemycket utrymme som inte är fullt. Men du är ju en äkta bilbyggare, för de gömmer allt. Det finns ingenting man kan se och allting är gömt bakom luckor och ja, men det är väl lite grann det som är det hela för att löpa linan ut. Inredningen, var kommer den ifrån? Det var ju ganska tidigt. Jag köpte faktiskt en Chrysler Vision slutet av 90-talet. Och det var ju 8-vägs elsäte i den bilen. De tänkte att det blir ju himla bra. Så de plockades ur. Det var ju bara till att riva den all stoppning och gav sig på och kapa och svetsa om så att det skulle passa. Jag hade väl redan gjort en förfrågan till Sybo uppe i Dalarna. Sybo jag tycker han är helt suverän, han är one-off. Jag sa att du får fria händer på design. Och det var ungefär 1,5 år innan han skulle göra jobbet då. Jag kände ju direkt när jag kom upp till Sybo att han vill inte ha mig här, utan han ville ha bilen. Så jag hade tänkt att här lägger vi nog kanske 3-4 timmar. Det tog väl en halvtimme. In med bilen i garaget och sen liksom nu är det min bil. Jag förstod att han har ju tänkt länge på det här då, hur han ville lägga upp designen. Och sen skickade han lite teaser och jag sa bara kör. Och jag blev så otroligt glad när jag fick se vad han hade åstadkommit. Så han har ju bidragit till att bilen blev så fin som han blev. Det här är ju alltså en rostfri plåt som jag kapade ur för att designmässigt skulle stämma något sådär. Och sen är det ju då Annika Ride i Aneby som har träoddat det här då. Det är ju likadant på instrumentbrädan här uppe. Hon är fantastisk. Hon gjorde inredningen på bjöcken då. Så det är ju liksom en sån där lite grej som designmässigt tycker jag fyller ut det hela. Alltså det här med bärnsten, det var väl i att Figoni Falaci, de byggde ju en Delahaye till skådespelerskan Diana Dore på början 40-talet. Och då hade de ratt och knappar handtag i klarglas. Och jag tyckte det var lite häftigt det där, men jag ville inte ha klarglas, utan då fick jag idén till just bärnsten. Jag var väl förresten, vi hade varit nere på en sån där weekend i Polen och där säljer de mycket bärnsten. Det kände jag liksom att det där blir bra. Jag fick ju tag i dörrhandtagen i bärnsten här då, va? Och sen tänkte jag måste försöka hitta någon form av växelspårknopp som går i samma. Och det var ju eBay naturligtvis, så det har väl varit till någon dörrhandtag av något slag. Och det har jag ju köpt några extra, så ifall att det skulle hända någonting. Sen knapparna här, alltså de här, har du ju också en form av bärnstenkopia i de här. Och de hittade jag också på eBay. Det var alltså tillbehör till Peterbilt, amerikanska lastbilar. Så där börjar man fundera på vad skulle jag ha för färg. Då vill jag ha något guldaktigt. Och jag har ju ett helt kartotek med massa färgprover här ute, så jag gick igenom, jag bollade med Lotta, jag bollade med kompisar. Och vi provlackade upp instrumentbrädan. Ja, alltså det blev inte bra. På något vis så fick jag kontakt med Tipro AB uppe i Värmland där.
Och de var villiga att sponsra mig på materialet. Jag skickade upp det här färgprovet och sa, kan ni försöka göra någonting åt det här? Och då blandade de till den här färgen och jag fick ner färgprovet och det kör vi på. Det är ju en candy i den här basen så att säga, i metallicen, som är jävligt svårlackad. Jag lackade ju hela karossen först och tyckte det blev himla bra att hålla på klarlack. Men sen belyste jag den från sidan, då var det ju hela bilen var blackig. Det visade sig att candyn hade blött igenom då. Så det var bara till att slipa ner igen och jag frågade ju Tipro där hur jag skulle gå tillväga. Jag hörde med Johan Eriksson Mora som byggde Chargen. Han hade ju samma typ av färg, den röda där. Och de hade ju haft ett helt helsike med just den. Men av en ren händelse så släckte jag ljuset i garaget och tog en halogenlampa i handen och belyste snett ifrån där jag gick och blåste. Så jag kunde liksom duscha och dimma över det tills den här flammigheten försvann. Det gick bra. Och fantastisk nyans enligt mitt tycke. Det är så lite roligt att läsa kommentarer när folk skriver om den. Men just att den är så låg. Det går ju inte att ha en bil som är så låg. Hur tar du över fartgupp? Nej, men det är ju... kan jag säga, Bjucken, det byggde jag ju. Det är ju hydrauler. Det är ju lowriders. Stuket jag kan köra och dansa och köra sida och grejer. Komforten är ju inte 100% när det är hydrauler. Visst, det gungar ju lite och det stöter. Men den här vill jag ju ha luftfjädring på. Den är låg. Men tömmer systemet så blir det lågt. Och sen är det bara att skicka på och höja upp den igen så kan jag ha en 20-25 cm frigång så det är inga problem. Men det är ju fräckt att parkera och lägga ner den på backen. Det är det som är custom. Alltså det är bara en kul grej. Ja, men det är ju någonting kul där under. Jo, det är det ju. Varför det blev så här, det var att jag hittade inga gångjärn som... Alltså det störde mig. Jag försökte med olika, men jag fick inte till det. Så tänkte jag har ju ändå sån här ställom. Jag provade att testa. Så jag låg med huvudet på ryggen och sen kopplade in dem här och testade mig fram. Och än så länge fungerar det. Varför sätter du in en Viper-motor i den här? Ja, det så är att det är en Chrysler och jag ville hålla mig till Mopar. Och så fanns det ju alltså på Blocket hittade jag en annons på en motor, kabelhärva och växellådan. Ja, varför inte? Bara kul. Nu är det inte, jag ska inte ut och racea eller någonting, men det är bara kul att ha. Hörru, vilket fantastiskt bygge. Tack så hemskt mycket. Och grattis ännu en gång för priset för Sveriges snyggaste bil. Ja, tack. Ja, det var kul. Riktigt kul. Får vi hoppas att det går bra i Oslo också. Ja, alltså bara för att åka dit och få träffa alltså bilfolk och på mässan och prata och köta. Det är ju det som är grejen. Sen när man får en pokal efter det är ju, ja, det är ju extra. Ja, jag ska börja bege mig hemåt. Jag har ju spelat in tonvis med material sedan tidigare. Så det här blir nog någon härlig häxblandning mellan gammalt och nytt material. Så vi får se vad det här blir för någonting. Men... Ja, nej men det där fixar du säkert. Jajamän. Ja. Så kanske jag kan komma tillbaka till våren och åka lite igen. Det ska vi göra. Och sen tittar vi på det tidigare bygge också. Ja, vi får se på återseende då. Samma. Hej på det! Hej då, ha det bra.